fram till ett nybyggt vindskydd, ett fint nybyggt vindskydd, ett av ledens 2 nyaste. En dass finns där borta, ett kalhygge bakom. Men nöjer man sig med att titta framåt så är det utsikt över fjärden. Jag hade tänkt att jag skulle visa den här platsen i dagsljus. Men det finns inget att visa i dimman. Då har vi installerat oss. Än så länge är vi ensamma på den här galet vackra platsen. Då är vi tillbaka vid vindskyddet vid Stensjön. Så bilen är 800 meter härifrån. Men vi tänkte köra lite nytt på den här utenatten. Vi tänkte ta en natt till. Och så sitter vi här vid brasan igen. Utan den skulle vi verkligen inte vilja vara ute i de här temperaturerna. Tack så mycket till Tyresta för att vi kan köpa ved. Hej hej! Aprils uteflykt går till Store Mosse nationalpark. Här har vi installerat oss på Löve tältplats för första natten. Kvällen lägger sig. Vi har fått till en liten eld här ute i eldstaden. God morgon! Vi har vaknat till en strålande morgon efter en kall natt. Då får man väl säga att det är slut på vår utenatt. Då var vi framme vid Grundsjöns lägerplats. Och faktiskt en av bryggorna vid själva sjön också, som är en fiskig sjö. Och uppe i vindskyddet så fick vi sällskap. Det är en tyskspråkig person. Har inte tagit reda på mer än så än så länge. Vi tog en liten omväg förbi rastplatsen vid Boafalls brygga. För vi tänkte att det kanske är mycket folk nere i Bökestad. Och det kan rekommenderas. Här är superfint. Trots att det är en massa människor som tältar nere vid badet nu så har vi vindskyddet för oss själva. Det är ju våra vindskydd. Men idag fick det bli en tältplats mitt på etappen. Mitt i skogen. Här vid Vässlarpssjön. Det fanns en rejäl bänk här precis vid sjön. Så här kan vi sitta och äta middag. Korv med ägg idag. Det blev en kort vandring idag till lägerplatsen utanför Glimåkra. Det är inte den finaste vi har sett. Men så länge det inte kommer en massa lokala ungdomar och har lördagsparty här så är vi ganska nöjda. Så där. Då har jag precis anlänt till årets ÖSA-träff. Min campingruta lutar en del så vi ser hur det ska bli. ÖSA-träffen dag 2. Vi har haft ganska soligt idag. Åskvädren, vi hade ett rejält igår kväll. Kanske inte åskväder idag men regnskurarna har dragit förbi på en stridström norr om oss. Just nu där borta. ÖSA-träffen dag 3. Det pågår lite ombyggnad här för det ska bli väldigt regnoväder i natt. Där, nu är ombyggnaden klar. Nu får lilltältet, eller mellantältet är det ju numera, bo i stortältet. Så ska jag väl hålla mig torr. Och så får jag se hur det är med regntåligheten på det stora också. Husvagn var så rädda för att ta sig upp för backen här efter regnet. Så det är inte många kvar just här. Så närmar vi oss söta Bäckelid.
som ligger på min topp 10-lista över fina vindskydd. Och då hoppas vi att det ska vara lika fint här den här gången. Den fantastiska takrännan är kvar i alla fall. Vi har en jättebra kväll här vid Bäckelid. Det finns allt man behöver. Det finns ved och fungerande yxa och såg. Det finns en toa, en fräsch toa. Och det finns en kallkälla. Så vi ska inte klaga på någonting. Skyddet vid Södra Holmsjön ligger på en vacker plats. Själva sjön är inte så badbar. Den är väldigt grund och full med bös på botten. Men vattnet känns fräscht. Det var det allra puttinuttigaste vindskyddet vi hittade här vid badet. Men vi ska väl få plats i det. Om det inte regnar sidledes. Inredningen är fashionabel som den brukar. Nu är jag glad. Den här platsen är precis lika fin som jag mindes den. Och en förbättring är den fantastiska badbryggan. Som till och med har en liten handdukskrok. Bara njut av den här platsen. Nationalparken är en av Sveriges minsta, så det räcker att göra ett dagbesök. Det är tillåtet att tälta på norra delen av ön, men det här var allt vad tältplats vi hittade. Så det ska inte förväntas någon rusning hit direkt. 2 tält kanske. Bara någon minut från vår tältplats hittar vi den här fina badudden. Så här har vi det på vår första lägerplats. Ungefär mitt emellan Njunjestugan och Tarrekaisestugan. Och nu har klockan blivit 9 och det är läggdags. Godnatt, godnatt. Morgonvyn är inte alls lika mysig som gårdagskvällen. Titta hur tältet har saggat till sig. Utanför Stal och Lokta har vi installerat oss på den här lägerplatsen. Och den är ju inte helt fel heller. Parkens största sjö, Virihaure, nedanför oss. God natt från Stal och Lokta. Klockan är 9:30. Men det går ju inte direkt att vänta på solnedgången. Så natti. Vi lyckades bra med lägerplatsen idag också. Vi kan kika in i Sarek här borta. Första natten tillbringade vi på fina Sundsudden. Det var upptaget av kanotister i vindskyddet. Men vi ska väl sova bra här borta i tältet också, tänker jag.
Alla är tidigt iväg nu på morgonen, så nu är det ledigt här igen. Så här ser vindskyddet ut. Ser fint ut. Titta vilket fint vindskydd vi har hittat här vid Vithavet. Det är nog inte många som kommer hit. Det ser extremt orört ut. En riktigt fin sjö. Vi gick bet på vedsågningen, men det fanns gott om pinnar på marken. Så det får bli en liten pinnbrasa. Då var vi framme vid ljuskärnan, där vi tänkte sova i natt. Och det är en jättefin plats vi har kommit till. Sjön är fantastisk. Det går bra att bada, ännu bättre på andra sidan. Men det känns så där att vi har kämpat i nästan 7 timmar. Och så ligger en parkering 100 meter härifrån. Vindskyddet är av en sån här konstig sittvariant. Men det gick att trycka in sig på golvet i alla fall. Så utan camping så får vi bo i vindskyddet vid badplatsen. Några som tältar där borta också. Det funkar ju det med. Nu rekar kolarkojan. Som faktiskt var ovanligt mysig. För det är folk i vindskyddet. Så vi får testa på kolarkoja för första gången. Hej hej! Jag är i Gördalen. Det betyder att jag är tillbaka på Södra Kungsleden. Vi har gått härifrån till Sälen. Nu har vi kommit fram till dagens mål, Idperssäter. Vi har lite svårt att förstå regeln som säger att man inte får sova över i stugan. Men här hittar vi en bra tältplats. Så där sover vi. Och det finns ett fönster i farsten så jag kan hålla koll på att tältet inte har rasat i vinden. Än så länge står det upp. Det blir jättebra nattkvarter här vid Skärvagan. Där vi kunde ställa upp tältet. Jag fick en märklig kväll. Högsommarvarmt. Härligt. Vi har slagit kondensrekord borta i tältet. Det här är alltså kvar på insidan efter att jag har torkat noga med en trasa. Vi står på genomsläpplig, ganska torr, hårdgjord mark. Det kanske är lite knäppt det här vi gör. Vi lyder regeln om att inte sova i raststugan. Och sen tältar vi 3 meter från ett annat hus. Men som sagt, djuren har flyttat härifrån och kaféet har stängt. Så oavsett vilket lär vi inte störa någon. Sådär ja. Då har vi checkat in på Sjöstugans camping i Grövelsjön. Så det är väl 1 kilometer kvar upp till fjällstation. Men den tar vi imorgon när vi ska med bussen. Hej hej, hallå! Här sitter jag vid Garphyttedammen och då är jag på Bergslagsledens etapp 4. Dagen slutar här vid Stora Gålsjön. Det är en väldigt fin plats det här med. Tyvärr saknas yxa och såg. Så fick vi till en brasa ändå.
Men det är ju trist att verktygen försvinner. Nattkvarteret idag är vindskyddet vid Uvberget. Där har vi nått målet för dagen. Fina vindskyddet vid Kvarndammen. Så har vi kommit till Vinterhagen och sista natten på den här turen. Winter routine is to eat kolba, kolbulle in Swedish. Där var vi tillbaka vid Stora Kobäcken. Och det blir vårt nattkvarter den här gången. Solen har precis gått ner här vid Stora Kobäcken. Decembernatten. Ja, det blir hemma på altan i år. Det är några plusgrader när jag startar, så att jag tror inte det ska vara kallt i natt. God morgon! Jag tycker ju att jag bor lugnt och tyst. Men så här års är ju dånet från Nynäsvägen 2 kilometer bort nästan outhärdligt. Och det pågår natten igenom. Så det här var inte så njutbart. Tack för i år. Ses igen.